utanför Kinateatern i Stockholm och ska idag gästa en av era favoritpersoner från badrumsskåpet. Han håller just nu sin show här inne och vi ska få följa med honom bakom kulisserna. Häng med in och träffa Edvin Törnblom. Okej, låt oss knacka på. Vad kort tid det tog. Välkommen hem till mig. Ja, tack snälla. Till den nya våningen. Ja, till den nya våningen. Ja. Kommer du ihåg senast vi filmade? Så var jag så sur att alla bor på vindsvåningen. Ja. Har du flyttat dit nu? Nej. Jag köpte du en vindsvåning? Är det det? Ja. Snedtak? Ja. Men högt. När får du flytta in? I maj. I juni. Ska den renoveras? Lite. Månader lite. Får vi komma och hälsa på sen? Ja, självklart. Får vi det? Ingen sån deep throat. Vad heter det? Nej. Guts renovation. Men nu är vi på Kinateatern. Ja, och det här är ditt nya hem nu ett tag. Ja, eller i 2 helger i alla fall. Sen åker du vidare. Sen åker vi vidare. Men i de här korridorerna har du ju verkligen vandrat ikoner. Du var ju på min show i förrgår. Ja. Var det i förrgår? Otroligt. Men välkommen till i logen. Gud vad trevligt. Jag Med har Emily. aldrig varit i en loge. Har du aldrig varit i en loge? Jo, men det har hade du jag väl. verkligen. Ja. Är det första avsnittet som är liksom på en teater? Ja, det är det nog. Det måste det vara. Ja, men det är det. Eller har Alltså, liksom Lovisa Vorg exklusivt. också en teater? Var det på teater? Ja, exakt. Det Hon kan känns bli. inte som hon går på så mycket teater. Det tror inte jag Nej, heller. men ni är goda vänner har jag förstått. Ja, alltså goda vänner. Men är ni inte det? Jo, men vi är Ja, vänner. ja, det säger hon i alla fall. Ja, jo, Alltså, det är ja, vi. ja. Ja, hon är också en kund till mig. Ja, men det är, alltså jag Vet du glömmer vad ju jag bort var- att du är Jo. Jag har hårfrisörska. tänkt på det när ni har pratat Ja. om mig i podden. Ja, det jag kallar det för i kylskåpet. Ja. Men det är för att jag gjorde en serie som heter I kylskåpet med Edvin Men då förut. undrar jag, tror du att det heter i kylskåpet? Eller Men hittar jag du säger bara alltid på? fel. För att jag är så van att säga i kylskåpet. Alltså som han, vad heter han? Tarek Taylor, ja, här är ditt kylskåp. Ja, men alltså hur kändes det nu då? För du hade ju premiär bara för, hur länge sedan? En vecka sedan. Ja, hur känns det? Ja, men det är så kul. Vi har så jävla roligt på scen varje kväll. Men jag har också jobbat med den här showen så jävla länge. Så det känns nästan lite så här. Alltså du vet när man liksom har det är något ingen säger, alltså, eller alla säger. Jag har jobbat med produkten i flera år. Men man gör ju verkligen det. Ja, men det är ju Man det. gör Hur ju länge det. har du jobbat på att få till den här showen? Liksom? Ja, men Byggt upp Tillman den? som producerar mässade mig tror jag dagen efter Bögen och lös hade sin sista show. Och det var våren 24. Så sen dess i princip. Ja, så 2 år. Ja, och vi har, alltså jag har verkligen jobbat livet ur mig för att den skulle bli så bra som möjligt. Och alla som är med och gör showen är ju också de bästa i Sverige. Ja. Och jag tycker ändå att vi har fått till en show som är liksom rolig men samtidigt snygg. Ja. För när jag ser lite så humorshower så är det oftast att det kanske är lite så... Men jag gillade också att du hade alltså att det var en mening med, alltså man gillar ju det. Så att det inte bara är så, Nej, lite exakt. showigt och så. Och så skratt och så show och så liksom... lite allvar. Ja, men lite allvar Ja. sådär. Ja, men det Jag tycker vi gillar. tidningarna om. De lever ju sitt liv för första gången också. Men jag tänker hur stor press, alltså när man går på där, man har jobbat med det här i 2 år, man går på där, hur rädd är man att så, ingen kommer gilla det? Ja, men livrädd. Alltså det är ju mardröm. Också så här, gå upp på scen med anspråket att vara kul. Exakt. Det är ju också så. Vad rolig Ja. uppgift. Alltså, Ja, nu folk- ska jag gå ut, nu får folk här för att skratta. Alla vet. Och så ska man så, hallå! Men man har ju testpublik. Vi har ju liksom testat skämt och strykt och adderat och liksom verkligen så i flera veckor. Så liksom det man gör på slutet av en repperiod så tar man in massa människor, inte massa men kanske 20-30 och så gör man liksom rep framför dem och testar material. Och så säger de det här åker bort. Exakt, alltså inte publiken utan vi utvärderar sen. Ja, Det som hur- får skratt vad och de- det som ja. exakt. Det är så läskigt hur Men folk den ska är reagera. otrolig. Och det finns, du kör maj ut eller? Maj ut. Ja. Sen Så får nu vi se vad som händer i höst om vi kanske fortsätter. Vi får se. Men nu kör vi Stockholm och sen Hur vet kör man vi... om det fortsätter? Det bestämmer ni själv eller? Ja. Det beror på hur bra det har Ja, gått. ja exakt. Hur många som tycker om det. Ja, det finns ju några biljetter kvar. eller hur? Det gör det Ja, verkligen. Så man kan kom och fortfarande kolla shoppa. om man vill se. Vart åker du? Nu åker vi nästa vecka till Karlskrona, Linköping, Halmstad. Sen åker vi till Skellefteå. Ja, då blir det uppåt. Och sen Gävle, Göteborg och massa fler ställen. Hur skiljer sig den här showen mot Bögen och lös? Tycker Ja, du? men Om du ska beskriva. jättemycket. Alltså det är ju en helt annan show. Så det är ju väldigt mycket mer sång, väldigt mycket mer dans, väldigt mycket mer liksom show. Bögen och lös var ju lite så. Temat med det var att det skulle utspela sig i mitt barnrum.
Såg du den? Nej. I mitt liksom pojkrum och så att jag gjorde hela föreställningen själv. Så att liksom föreställningen var som att jag styrde. Alltså, eller vad ska man säga? Du var kvar i rummet? Eller? Ja, exakt. Så förändrades det och blev liksom en stor showscen på slutet. Medan nu är det lite mer show på en gång. Jag ville att det skulle vara som en Benjamin Ingrosso-föreställning möter en Pernilla Wahlgren-föreställning. And I think we nailed it. Men du är så vältränad nu. Tycker du det? Alltså jag tittade bara på dina ben och vader och tänkte herrejävlar. Ja. Min kille var med också, han bara, du måste fråga vad han gör. Alltså vad Nej, han men tränar. nej, men jag gör ingenting. Men PT. PT? Men jag hänger ju kan- halva min Ellegalan-lugg. Ja men där är du. Det var ju då Ellegalan igår. Ja, det var Ellegalan igår. Vi var ju båda så snygga. Hur länge kommer ni hålla på poddarna då? Bra fråga. Har du en podd? Nej. Men du, vi ska sluta podda snart. Ja. Nej, men det ska vi inte. Men det känns som att alla vill. Men du, Men det, det du säger i showen som ni får för podden, det kan du inte mena. Nej. Alltså för jag var så, Nej, min kille gud, han var nej, så, nej. är han alltså det är det sjukaste jag vet. Nej. Hur mycket fick Superbra. ni då? Det kommer man ju ändå snart förstå. Ja, men det eller? kommer man förstå. Och vi vet ju inte heller det riktigt. För att, Nähä. alltså all, det vet ju du, men all form av, alltså vad säger man? Säljning är ju liksom en trapp. Så det beror ju på hur många som lyssnar och liksom hur försäljningen Okej, man fick inte bara en klumpsumma. Nej, men det trodde ju verkligen folk att vi fick liksom så. Här har ni 30 miljoner. Det var väl det som spreds på internet exakt. av somliga. Så det, men så vi vet inte. Ni vet inte, Nej. men ni måste ju ha ett minimum. Det måste ju vara värt att byta. Ja, men vi kände också att vi, alltså på riktigt så ville vi också ha lite nytändning typ. Att vi ville liksom göra något liksom, vi ville testa något nytt. Som att få alla arga. Ja, Med exakt. nytändning. Det var great. Lite Gud vad nytändning, folk blev arga. göra Alltså det var folk arga. Ja, helt jag sjukt. tycker det är sjukt ändå att folk tar sig liksom rätten att man ska ha saker gratis. Är det Ja inte men, det? ja men folk, jag såg någon kommentar som var så himla så, kan de inte bara göra podden gratis för att det är kul typ? Och man är såhär, jo sure. Men det är ju också vårt jobb. Ja, det är jag ju vet. vårt jobb. Och det är det som kanske såhär, jag fattar att folk kanske tänker att det inte är vårt jobb. Och det är ju en fantastisk grej att kunna ha det som sitt jobb. För att det liksom är, vi pratar med sin bästa kompis 1 timme i veckan. Men det är vårt jobb. Och sen så blev ju folk jättearga. Ja. Och det, Nej. självklart var ju liksom slanten som vi eventuellt får en bidragande faktor. Men Men det är ju miljonbelopp, så är det ju. ja, men så är det. Så är det verkligen. 10 upp eller? Jag vet inte. I don't know. Jag bara, men Vad jag gör det för tjänar du mest underhållningen. pengar på i månaden? Ja, men den mest kontinuerliga grejen är ju podden såklart liksom, som pågår. Men det är ju samarbeten och podden. Men grejen med det är ju också att de inkomstkällorna gör ju så att jag kan göra typ den här turnén till exempel. Jag hade absolut inte kunnat göra den här turnén om det inte var att jag hade liksom den ekonomiska tryggheten och möjligheten att spendera pengar på den här turnén. Ja. Eller liksom andra jobb jag ska göra framåt också som är liksom väldigt mycket mindre betalt, men kanske liksom jag gör inte för pengarna helt enkelt. Alltså programleda och sånt. Men programledarjobb, kanske liksom skådisjobb Oj! eller lite sådana där grejer. Det tänker jag, du gör ju så mycket. Vad är det du brinner för mest? Vad tycker du är roligast? Ja, men det är roligast att stå på scenen. Och programleda eller showa? Alltså showa. Det tycker jag absolut Så det du är gör roligast. nu, liksom. Ja. Sen live-tv är så jävla kul. Det är det roligaste som finns. Älskar det. läskigt. Men det är läskigt. Men det är också lite kul, lite nerv. Och sen älskar, alltså jag tror att jag och Johanna också tar podden lite för givet också. För att så här, jag tror om vi skulle liksom sluta podda så tror jag att vi båda hade blivit så, hallå? Så jag vill säga saker. För vi har så himla kul när vi sitter och poddar. Vi har verkligen Och den det. är ju fortfarande kul. Ja! Trott eller ej. Trott eller ej, bakom Även fast ni betalning. har blivit gamla. Ja exakt, gamla och inte rika liksom och ute. smala och allt möjligt. Alltså så. Kan du berätta då? Ja. Här är din eller? Här är min loge. Ja. Alltså grejen är ju så här också, när man åker på turné så är man kommer ju till så otroligt här är skilda aggressiv. ställen. Ja, men det är bra för det är så jävla torrt här. Okej, det är bra för Rösten, du hör ju hur att man är lite skrovlig. Ja. Men man kommer till väldigt skilda ställen när man åker på turné. Alltså vissa ställen är liksom så asfräscha, supermoderna, enorma loger, säng och allt möjligt. Här är det lite mindre. Ja. Men den här teatern är ju väldigt ikonisk, så man får väl ta det. Och lite med så, orkester. ja, Det exakt. sitter. Tänk vilka som har suttit här liksom. Ja, alltså Pernilla Wahlgren. Pernilla har suttit René här. Mirro, men så här är Hur funkar det då? Man Nej, kommer men hit. Man kommer hit och då har vi Hur underbara... lång tid innan kommer du?
Ja, men det beror på. Som ikväll nu när vi spelar massa shower i rad, då kommer nog alla vid 6. I rad? Ja, men alltså vi gör dagar i rad. Ja. Jag tänkte du gör fler på samma. Ja, jo, det gör vi ibland också. Ja, då gör vi dubbla. Då gör vi en vid 5:30 och en vid 9. Åh, herregud. Men då är man helt slut. Men då kommer man in här vid 6 och då äter vi middag. Och sen så värmer jag och danstjejerna upp och så sjunger vi upp och så sminkar vi oss. Och så går vi på scen. Och sen, men om man är på turné, då ska man ju sen lämna. Så man kommer liksom in. Då är Christian, är du här? Ja, det var ett underbart team. Det är din turnéledare? Ja, exakt. Christian Nielsen. Och han har ju också med ett jättestort team. Och Carl Philip Landin heter vår produktionsledare som liksom ser till att allting kommer in och med scenen och allting byggs. Och så har man liksom ett stort team som åker med. Som liksom kör ledden, som kör ljud, som kör ljus. Men sen har man också en lokal gäng varje gång som kommer in och hjälper att bygga scenen. Precis. Men då på turné, då kommer man liksom, då sover vi, då åker vi en nightliner. Alltså man åker och sover på en buss mellan ställen. Har du en egen då? En egen buss? Står det Edvin? Are you crazy? Nej. Alltså det är vi alla delar. Man sover en liten som bankbädd. Sover skit, sover liksom 3 timmar. Och sen kommer man till, säg då Malmö. Och då går man upp och sen försöker man liksom vakna till liv. Och sen så börjar alla bygga scenen. Jag också. Alltså du står. Bygger led. Du bygger ledden. Och sen då. Ska ju bära lite såna. Och så försöker man väl sova typ under dagen. Här går det inte att sova, men nu kan jag ju sova hemma. Och sen så. Men vart sover ni då? Har du en säng? Ja, men dagrum. Alltså på hotell. Aha. Ja, så där sover man då lite under dagen. Sen kanske man tar en promenad. Försöker värma upp liksom, warm up. Kroppen. Gör lite såna, jag har såna hit by Sofia Lie byxor. Som kompressions. Ja, exakt. Det är så skönt. Och sen har vi också isbad här. Som man kan doppa sig i efter show. Gillar du det? Ja, men det hjälper ganska mycket. Man är ju en atlet. Alltså, Ja, men de verkligen- fotbollsspelare det är ska det de ha sina jävla isbad och Får du massage kompressionsbyxor. efteråt också? Nej, men jag tar en massage då och då. Men man är ju helt slut. Det borde ju ingå tänkte jag. Ja, du i betalar ju vad? det Alltså, själv. Så det är ditt eget. Det är ju det som Nej, alltid borde när folk ingå. säger, vad har du på riden? Man är så, ja, alltså det är ju det jag tar med mig. Alltså ett äpple och mandarin, det är det jag har. Men det var ju Alltså, också det som man förstod sen att ni betalar ju själv för Ja, det, eller hur? jag förstår det. Det finns något Så tror folk jag. tänker så vad är det man får på de här? Ja, Och då är, alltså, det kommer ju en faktura till dig. Ja! Så du vill ju inte slösa. Alltså allt som sker på den här turnén är rakt ur min ficka. Vad kostar liksom varje föreställning? Jag vet inte, vad kan det kosta? Alltså jag tror scenen kostar nog någon miljon. Alltså att bara ha liksom en gång. Sen kostar den ju varje gång också. Ja, det är så sjukt. Det är så fucking tur du, pengarna ska in. Ja, men pengarna ska in. Nej, men då och sen då undrar jag- så sminkar jag mig och sen så, men här har vi en liten korg. Ja. Alltså så. Så man kan gå och shoppa eller? Hur mycket är playback? Inget. I Ingenting. sing live. Every word. I sing yes. Yes. Det är I sing otroligt. my heart out every Det är night. otroligt. Jag gör verkligen det. För det lät alltså... Nej, men det var jag därför menar tänkte, faktiskt inte den undrar här om det är showen. lite playback. Ja, nej, alltså det finns ju, men det har ju alla har ju lite stöd. Okej. Alltså lite så. Lite stöd där bakom. Ja, men det har alla. Alltså alla har väl en liten sån av autotune. Är det här din lilla väska Det du här, har med? nej, men den här står alltid bara i logen, den här väskan. Nej, men här finns lite allt möjligt. Det här är bara bra grejer att ha typ. Alltså, sen finns lite dadlar, alltså tamponger, alltså så om man har mens. Ja. Det här är liksom ett extra sminkkit, det här har jag aldrig öppnat. Nej. Men sen vandrar vi vidare till sminkavdelningen Ja, då. det tycker jag. Eller här, men så här också, här kommer ju alla, vi ska gå ner på scenen sen. Det här är min lilla bh som jag bär. Alltså Varför har du nej, men jag har den här under, så sätter vi fast alla mic packs här bak. Så har jag den på såklart. ryggen. Så För att att nu, jag dansar lite sexigt i den här showen. Naket då, sexigt. och om man har alla mic packs i ländryggen så får man liksom mycket svank. Det är också Så att otroliga allt- klädombyten. Ja, det går snabbt. Och här har jag en liten en korsett. Alltså en Spanx. Och här är lite bronsa. Nej, men här är lite bronsa, alltid. Alltså den här är ju. Otrolig. Den är ju faktiskt helt otrolig. Den är helt och deras blåa gel. Den har jag inte testat. Den är också helt magnifik. Men du gör inte själv utan du går på... Jag gör mycket själv. Men nu inför show går jag. Men den här är... Nej, det, den är... det är typ den bästa på jorden. Miss. Tyget beställs från Korea. Oj! Ja. Vi var ju nyss där, jag och Elin. Ja, det var ni. Har det släppts? Ja. Ja, men gud, det måste jag nog kolla. Ja. Det här, då kan man välja... Kollar du någon gång? Ja, gud, jättemycket. Kollade Carl Tilléus senast Gjorde i du? förrgår. Ja, Yeah. love him. Du har inte legat någon? Nej. Nej. Men jag hade gärna gjort. Det här är så sjukt tyg. Ja. För att man får välja storlek på kristallerna. Ja. Vad man har för tyg under. Vad man vill ha Vadå, för... du har suttit i Korea och Nej, beställt? Sebastian Hammarberg. Och sen finns det som Sharpers. Ja, men här är de. Det här är sådär fondationsrör. Vet Men du? det vet du vad det är.
Det här behöver ju inte Sara Man Larsson tänker heller. att det ska vara så glammigt. Nej men snälla, Har det är någon så... det glammigt Nej, här bara? glammigt! Alltså är du Tänk på mig. tokig? Det är så glammigt. Det var så kul när jag kom från Ellegalan igår och ramlade in här. Och då kändes det kände lite du? nice att komma hem. Mysigt. Ja. Andas man ut? Ja, nej man sjunger. Alltså man ljudar. Okej. Så. Man gör så här. Känns som man har sett Pernilla Wahlgren göra det här någon gång. Siw Wahlgrens värld. Det här är liksom finsk forskning på att det här funkar. Är det det? Ja. Men Kan det är det så kul hjälpa att mig alla då? är så, gör du som Pernilla Wahlgren? Man är så, everybody does this. Förutom Sara Larsson. Ja. Så här då. Flippar håret som vet. Det här. Vad är det som händer där i då? Ser Det du blåser ju bara att ut. mina... Tränar man någonting? Är det det? Ja, Att det liksom... ser du att mina kind... Vänta, jag kan fylla på lite med vatten. Lite mossa. Man ska egentligen ha en stor balja till det här. Ja. Men det orkar inte jag släppa på. Vad är det nu musklerna? Att det pulserar här. Ser du? Varje gång en av de här luftbubblorna som bildas spricker så blir det ett motstånd i stämbanden. Så det är som att man typ gör armhävningar på stämbanden. Typ, så att de blir tränar starkare. upp dem. Ja, exakt. Okej. Nej men så här har vi ju då min Du har första alltså inte show. makeupartist? Jag har inte makeupartist i år. 'Cause we couldn't afford Vem it. brukar sminka dig annars? Ja, men jag jobbar ju med massa underbara olika. Maria sminkar mig väldigt mycket. Norrfors, eller Jäkel som hon heter nu. Just det. Ja. Love her. Sofia Trots hår så firar ju alltid med då. Och sen, alltid, alltså, hon kommer alltid med. Hon är alltid ett litet paket. Men de är ju underbara. Men sen My Emilsson sminkar mig också. Hon sminkar mig hela Mello och ja men liksom så. Henne tar jag ofta in när det är någonting. Jag har en fråga Ja. till dig. Johanna, hon vägrar ju vara med i badrumsskåpet. Ja. Vad har hon emot mig? Hon har ingenting emot det. Jag tror hon vill ha sure? betalt. Jo, men vet du vad jag tänker då? Får era gäster betalt? Ljug inte nu. Nej men det får de ju inte. Nej. Men, fair point. Men jag brukar Och inte vet betalt. Det får stå för henne. Och vet du vad jag undrar mer då? Ja. Hade det varit, för hon var ju så, ja och någon sätter det här då får hon betala mig. Hade det varit bättre om jag inte hade tjänat några pengar, hade hon ställt upp då? Kan du fråga? Men jag tror också att Johanna är lite så att hon vill... Anti. Men hon Nej. får liksom fixidéer. Hon gästar ju till Ja, höger hon och gästar vänster. i höger och Nu har hon ju vänster. någon liksom Men jag vet YouTube inte och vad det det är. grejer. Men jag tror att hon vill nu... Alltså, Nej. jag tror hennes grej är att hon vill då så visa upp sitt egna content typ. Att så här, om hon då... Jag vet inte. Ja, hon I visar don't sin know. egen kräm. Ja, exakt. Hon visar sina kräm. Hon visar sina sarver själv. Men typ... I Det är guess. synd Men det är ju för mig. tråkigt. Ja, det är tråkigt. Jag får övertala henne helt enkelt. Gör inte det. Nej, jag låg. Nej. Den här fick jag av Johanna Hartman som är en av dansarna. Ja, vad fina, vackra. Ja. Det här är ju liksom glam. Det här- Men vart glam startade. Vet du vad det känns som? Ja. En frisörstol. Alltså nu tittar man ju på varandra. På Arlanda. Ja. Ja, det gör man ju. Ja. Nu är vi där. Ja. Men du, Okej, nej men så här Du har då. inte råd med makeupartist. Jag har inte råd med Nej. makeupartist. nej blir det inget. Men stage makeup är ju väldigt annorlunda. Det är det. Från en naturlig Man behöver ju sminkning. så mycket. Ja. Ja. Och därför är det så bra att jag har Mari och Johanna som är så, alltså Johanna är en gammal discodansare och Mari har ju liksom giggat i 150 år. Alltså så De vet. musikaler och hon giggar med Sara och med alla möjliga. Så hon har lärt mig allt jag kan om stage makeup. Men vad gör man då? Men Hur vad man börjar gör, man liksom? sandpapprar För man måste ju ha så ansiktet. mycket Man och måste ha matt, så eller? jävla mycket. Men grejen är så här, ja, matt. Men allt rinner ju också av efter ett nummer. Alltså man börjar ju svettas så. Så du måste ju ha någon som sitter som... Det är ju det. Det är ju det. Har du några secrets? Ja, men secretsen är ju så gränslös. Det är att man kör, alltså den här Sandpapper. settingsprayen är ju absurd. Helvetet på jord. Alltså, men alltså, det här är ju hårspray. Ja, det är ju ren verkligen hårspray, ja. Men den här kör man mellan Ja, det varje förstår jag. steg. Åh, fy fan vad Mellan torrt. varje steg kör man den här. Och om man är liksom, om man ska vara severe, då pudrar man och sprayar mellan varje steg. Men det är lite väl hardcore kan jag tycka. Men jag fattar inte, hur tar du hand om huden sen? För den måste ju må... Ja, men skin prep-lådan Gud, en liten kaja. har vi här. Alltså den här älskar jag så mycket. Men grejen är så här. Drag queens använder ju alltså hårspray som settingspray. Alltså actual hårspray som Men det är settingspray. ju sen gammalt. Ja, så jag menar, jag tror att så här, det var väl därför de Det var ju gjorde den här. smarta. Det här är ju literally De bara, hårspray. gud vi tar ju bara exakt. vår... De har ju någon Ja, sån ja, hårspray. exakt. Vi tar den och stoppar in den. Ja, jag menar man känner ju när man sprayar på den här att det är så. Ja, tack. Alltså det gör ju ont i Men också hela doften. Nej, men det är verkligen ren Ren hårspray. hårspray, Ja, där. ja, Alltså, verkligen. Och så tar jag den här och Ja, så. så Aj. Men det är så kul att läsa några kommentarer också som var så. Han har gått ner 40 kilo och åldrats 12 år. Typ. Man är så. För att jag har inte gjort botox på 2 år. har du inte? Nej, det är därför jag har så fruktansvärt Men upplever du sådär som folk säger med Ozempic face? Alltså så. Ja.
Men man måste väl också, jag ser ju också, så här ser jag ut snart. Men vad ska jag göra? Alltså, Men vet du, jag tycker inte ditt ansikte blir så mycket. Kanske under alltså att du är lite så hård. Insjunkt. Spare me the details. Alltså insjunkna ögon, det är så helt sjukt. Skin prep. Ja. Alltså vi har ju lite olika. Så jag använder ju som alla gör nu, Dr. Cerakoe. Ja. Den här. Koreansk. Heil Real Melting Foam. Den är så Den jävla där har bra. inte jag testat. Den är så, det är ju som en kombination av... Alltså där ja. Oj, vad trevligt. Ja, det är inte bara en sån hård. Den är olja och vanlig och combined. den blir en foam. Det är det. Ja, fy fan vad Så det är trevligt. oljeborttagning och vanlig borttagning i ett. Den är så jävla bra och den smälter huden. Alltså sminket. Därför är Det jag så fräter smal. bort exakt. Det bara fräter bort allt fett. Nej men det är faktiskt, den är helt otrolig den här. Och den är så Och att den blir vänlig. liksom, exakt, man torkar inte. Nej. Den är så vänlig. Den är helt otrolig. Den är så snäll. Den är snäll. För jag orkar inte ha så många steg. Jag kan inte. Jag kan det på morgonen. Ja, exakt. Då är det så Då trevligt. går det bra. Ja. Men på kvällen ska man ställa sig just Det är max 3 grejer för mig. 105, alltså, min hudvård men alltså, det känns som att hudvård är ju så ute nu. Ja, men det är ju så jävla ute. Det Vad är menar ju du med det? Jo, men de här liksom 12-stegsprogrammen folk körde med för 5 år sedan. Det var ju bara lögn för alla. Alla ljög ju bara. De gjorde så min kvällsrutin och så var det liksom 100 hyaluron eller syra och A, B, C, D och Jo, men det var ju också då OCK. huden kaosade ur. Ja, det är ju det. Alltså, Men- Michael, jag tror verkligen att ju mindre steg desto bättre. Du går back to basic. Ja, 100%. Men i Och Korea där kör de injektioner. ju många steg. Ja, men- Så det är så mycket. Nej, och injektioner. Ja, men injektioner funkar ju i alla fall. Och hyaluronsyra är ju fillers. Fillersmaterial är ju hyaluronsyra. Ta han inte på orden så att säga. Den Och kan hyaluronsyra plumpa ut. finns ju i huden Ja, naturligt. exakt. Sen botox är ett nervgift, sure. Men kill me then. Alltså så. Jag tror inte det är någon fara. Men du har inte gjort på 2 år på grund av? Nej men senast gjorde jag inför Mello. Okej, det är 1 år sedan. Det är inte jättemycket du kan göra. Höj upp. Helt och hållet. Men är det att du vill kunna uttrycka dig själv lite mer? Nej, alltså verkligen inte. Jag har bara inte haft tid. Jag har inte orkat. Sen deras toner. Ja. Vanliga bara, den använder väl alla. Ja. Sen då innan, det här gör jag innan varje gig, innan jag börjar sminka. Sen den här, den är ju jättebra. Den vet ju alla. Jättebra. Alltså alla har sett den. Ju. Jättebra. Ja. Men den som kanske inte alla använder, den här. Också så bra. Otrolig. Du är en riktig glow ID. Ja, älskar glow ID. Eller det finns ju inte bara där. Men Nej men det jag känns sitter verkligen och lite klickar glow hem. ID. Men den här är som ett bandage, det är som ett plåster för huvudet. Typ. Det är Så så härligt. efter använder jag den här alltid. Sen den här liksom deras egna, den där lilla runda. Bollen? Ja, den, eller fast inte boll, men den som är liksom lite tinted. Typ. Ja. Ja, den använder jag också. Men den här är inte i mitt kit. Nej. Men den här Den kör är man ju på dagen, så tycker jag. bra. Men kör du det här, kan du köra Kväll. scensmink? Nej, den här kör jag efter Ja. när jag sminkrar av mig. För sen går jag in med den här. Den här, Men vet du, den där är det sånt som tar bort lite rött. ja, den är ju grön. Cherry. Men sättet man behöver lite av den här. Alltså man tar typ sådär och det här är för mycket. Alltså man kommer tvätta bort halva den här. Alltså ni ser nu. Ja men det ser ju. Ja. Det försvinner ju lite mer kanske. Om den Men- blir lite grön typ. Alltså att Ja, den exakt. verkligen så tar bort. Ja, jag ser. Blev det någon skillnad? Jo. Ja men lite. Men det är bra primer. Sen då går vi in med den här. Är helt otrolig. Men så Vad heter dyr. han? Patrick. Nej, Jeffrey någonting. Nej, Patrick Star. Jeffrey Star är den andra. Patrick Star är den här. Patrick Star. Ja. Secure the sweat. Ja, okej. Dry till dawn primer. Den är liksom händer då? Nej men det är som ett klister. Alltså du ser, man duttar in den och så blir det som ett lager. Som ett plastlager typ. Men vad då av att det lägger sig bättre på eller? Nej men då, det blockerar liksom svettporerna typ. Så den här lägger jag in the temples. Eller och hela ansiktet. Men mest här. höga. Alltså, men där jag svettas mest lägger jag den. Där. Exakt, här uppe. Och den funkar faktiskt svinbra måste jag säga. Det är som en salva. Alltså, det är som en salva. Men den blir liksom, men det är som när man ska dutta in och sen air dry. Alltså du Alltså sitter konstant. bara och airdry. Bara så, flera timmar. Men den är så dyr. Den här har jag använt alltså 4 gånger typ och den är snart Men den här slut. kom ju nyss till Sverige. Köpte du den förut i USA? Nej, jag har precis börjat använda den. Den här är ju typ som den här fast Ja, liksom... det är också en hårspray. Kan man Precis. säga. Det är verkligen en hårspray. Den doftar också verkligen hårspray. Waterproof. Lite lite. Ja, men god. Men den är svinbra. Ja men den här är det är bara läpp. Men den är otrolig. Vad trevligt. Du måste ju moista så mycket. Hela det är snart överallt. Men när du är klar med showen här, tar du bort allt smink och håller på här då?
innan du går hem. Ja, jätteskönt. Och sen kanske vi går ut tar efter bilen gig och sådär. hem? Nej, går. Men sen vi kanske går ut och tar Varför liksom har du bil? För att Känner du att du behöver det, eller? Ja! Du Jag behöver. åker ju till landstället. Eller alltså mina föräldrars landställe. Stup i kvarten. Nej, okej. Ja, men sen kanske jag inte åker liksom och handlar. Nej. Men jag åker på massa utflykter. Alltså jag är verkligen bilburen. jag tycker det. Men jag I älskar att Stockholms köra. innerstad. Ja, men jag har ju alla mina kroppsgrejer. För hur tar du hand om kroppen nu Men när det du är är ju så naken? det, alltså, vi har så Du hade mycket- inte strumpbyxor va? Nej, men jag har ju bronsade ben så det är Ja. en bra start. Men sen kör Behöver du, eller har du vaxat dem då? Rakat dem? Ja, men eller jag vad är det? vaxade men jag orkar faktiskt inte raka. Nej, Det syns. Det syns väl inte, nej. Såklart. Så då håller du på med allt det här? Ja, men jag testar fram lite. Alltså den här från L'Aquila. Ja. Som ingen vet hur det uttalas. Men Nej, L'Aquila. Den är faktiskt så bra. För man vill ju inte heller att den ska liksom... Alltså man vill ju ha lite färg. Men när man är bronsad så behöver man ju liksom inte färg. Man behöver ju mer glow liksom. Så den är toppen. Sen den här size är väldigt brun. Men gud, kör du det här på benen? Ja. Det går ju åt så mycket. Nej men snälla, flaska per gång. men den här, en vecka sedan började jag använda den. Det är helt helt sjukt. sjukt. Så att den kör jag liksom hela Men varför leden. använder du inte kroppsprodukter? Vad är För det är för... Emily, it doesn't exist anymore. I've been to every single warehouse in Sweden. Jag skämtar inte. Alltså den kroppssminket som finns är den här. De här är ju bara menat för typ ansiktet. Typ. Det här är den enda kropp och den är som nog finns. liten. Alltså, Alltså- den är ju jätteliten och svindyr också. Vad menar du? Det finns inte längre. Nej, Jo, alltså, nej men nej. Jag får, alltså, jo. tjejen på Kicks, hon var så. Nej jag vet, kroppssminkning finns inte. Jag Alltså, tror att back in the Bondi days. Sand och alla de här, Saint-Tropez. Jo men det är ju bara glow. Du, vet du? Den här i USA har kommit för kropp. Så du vet. Har den Stor. på riktigt? Du skämtar? Nej. Men den här Man får men inte tag i något Nej men det är ju i det här det. landet. Men den här är också jättebra. Så jag bara blabbar på. Ja. Men trevlig. så här, vad heter det? 50 hade ju en kroppsgrej förut. Ja. Alltså KKW hade ju såklart. Och alla de där. Och Kaja, men Kaja har ju men också bara glow tror jag. Sen har vi ju make-upen då. Och vi har ju mina absoluta favoriter. Den här visade du nog sist också. Men jag gjorde det va? Men det är, och det var ju innan jag började jobba med dem också. Måste jag säga att det är reklam Nej. nu? För att det är, alltså, min kanal. man blir dömd för liksom värre för Men du mindre. behöver inte det. Men det här är verkligen, alltså eller så här, vem älskar, det här känns som en del av folksjälen typ. Alltså, Det är bara så här här, älskar folk verkligen. ja, men det känns som det är den första sminkprodukten man kommer i kontakt med mycket. Ja men det är väl det typ. Ja. Man är lite, för att säga, den är så himla prisvärd och den är så himla bra. Jag har också varit och besökt Lumines fabrik, vi bland en egen. Har de den i Finland? Utanför Helsingfors. Ja. Och den är Men ju vadå alltså... blandat? Har du stått och kokat? Ja. Alltså så? Nej men jag såg och rört om. Nej. Ja, jo. Och haft i liksom en vad heter det? Alltså vad heter det? Den är ju ljusreflekterande och allting. Men den är det ju... 2 4 blandar då eller? Nej men jag kör 2 i ansiktet och sen alltså, eller, i mitten. Så kör du 4 i Och håret? 4 i håret Ja. för att få ner lite... För att få ner Få vikarna? lite vikarna. Och så lägger man lite bronzer ovanpå. Nej men så den här är, this is my tried and true. Och jag menar såhär, varför förändra ett vinnande koncept? Nej, de blir så tunn och fin. Det är ju Men det var det det. här jag blev ändå lite fascinerad över. Jag tänkte att när du är på scen att du ska ha något som är... Man Men kan jag ju tror bygga den här är ännu mer täckande. Den är ju va? täckande, Ja. men man kan ju bygga den här. Ja. Och Kanske grejen inte med behöver det gå så fint är att i. så här, med foundations tycker inte jag heller, alltså jag älskar verkligen inte full coverage. Utan jag låter det sitta, alltså med allt puder så sitter det ju ändå. Så att man ändå ser lite levande ut. För att när jag var lite större, då svettades jag lite mer. Så att jag har liksom aldrig använt rouge eller någonting. För att så här, jag har haft på mig smink i 5 minuter och sen så lyser mina så rosacea igenom så mycket. Men nu gör inte det lika mycket längre. Så att det går. Det här är ju, är det medium coverage? Eller? Ja, det är medium coverage. Ja, alltså Men den är light. eller? Men det är medium coverage. Ja, det är det. Men light. Men den är byggbar. Så den är, men sen är det också, jag var inte så familiar med den här concealern. Men den här är också ganska ny. Eller är den det? Jag vet inte. Nej. Men det är ju Den lite är samma typ, då fast men jag skulle nästan säga, alltså den här är ju bra, men den här concealern är typ bättre. Alltså den är så Ta jävla lite bra. här på min hand, Den är ju jag också ljusreflekterande. Och det Oj, älskar vilken man ju. precision du skulle Ja, men, lägga på. alltså, det blev det ganska mycket. Gud, vad jag är Alltså, det säger ju alla makeupartister. Man ska ju verkligen go easy med concealer Jo, för annars generellt. blir det ju så. Det är ju det. Alltså Oj, när... men den är lite... Alltså den här du. Ja men den ger. Men den ger, alltså men grejen är, Den det ger säger sig. alltid My, alltså när jag så blaffar på med concealer. Alltså med concealer ska man ju vara så dutt. Ja, jag vet. Det här Och där är liksom, ska det du här är börja. ju för mycket. Här Som ska man Hailey ju Bieber som lägger 2 sådana där i hela ansiktet. Jo men det är så bara, Ja. kör hon. Nej men det är ju faktiskt så. Ja. För det här, a little goes a very long way. Men det gör ju faktiskt det. Sitter du här då? Håller Ja, på så här. jag gör ju det. Och Det så ska sjunger vara du det. upp lite eller?
man måste börja vakna lite nu också. Ja, men den, Ja. den är så jävla bra den här. Nu hoppar jag in här för att dela med mig av en glossy nyhet som ni kommer älska. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Maria Nila. Och ni vet ju att jag älskar deras glosscoat som gick viralt för hur mycket glans den ger till håret. Och nu har de skapat en hel serie i den här glossserien. Så jag tänkte att vi skulle djupdyka in i den. Jag har just nu tvättat håret med den här glossrutinen. Så jag började med deras shampoo, sen så körde jag inpackningen och avslutade med balsam. Och det de här gör är att de ger inte bara en kosmetisk glansig effekt, utan de går in och stärker hårstrået, reparerar, återfuktar och jämnar ut hårstrået så att det verkligen går in och vårdar på djupet. Så som håret funkar så är det att har man en ojämn yta, alltså att man har ett frissigt och skadat hår, då när ljuset studsar så studsar det väldigt ojämnt åt olika håll, vilket gör att det ser väldigt matt och livlöst ut istället för glansigt. Så man måste liksom gå in och vårda håret och inte bara lägga på en kosmetisk yta, utan in och jämna ut hårstrået, och det är det den här serien gör och därför den kan ge så mycket gloss till håret. Och masken blev direkt en favorit för att den har en så rik och tjock konsistens. Och jag som har extensions älskar när man får ett silkeslent mjukt resultat, men det får absolut inte bli fett. Och det blir inte den här, den tynger inte ner eller blir fet. Och doften på den här serien, om ni har testat glosscoaten så vet ni, men den är otrolig. Lite så här bärig, frisk, inte för söt, väldigt, väldigt trevlig. En annan produkt som de lanserar är Gloss Rinse. Och det här är som en flytande glossbehandling som tar 3 minuter. Du använder det efter shampoo innan du tar ditt balsam. Och den här ger, ja men som en sån behandling som man har varit på salong. Det ger verkligen ultraglansigt hår. Så perfekt att göra då och då när du känner att håret verkligen behöver fräschas upp. Grunda med valfria produkter i duschen, handdukstorka håret och sen så tar vi i glosscoat. Och jag älskar den här så mycket just för att den verkligen går in och ger den här glansen till håret samtidigt som du får värmeskydd, du minskar friss, stylingen kommer hålla bättre, den stänger ute yttre fukt, så är det fuktigt ute och håret gärna liksom åker ut så skyddar den här mot det. Så jag kommer gå i och spraya den här nu, och det som är viktigt det är det som jag tjatat om förut, att man inte bara sprayar 2 lager över liksom hela håret, utan gå i så här och liksom jobba in det. Så våga ta mycket produkt, för den här kommer inte heller göra håret fett. Produkten aktiveras ju av värme, så även av lockhänger och platthänger och så vidare. Så att nu har jag fönat det och så går jag in och lockar det. Och ni ser ju redan the shine. Så nu har vi ett glossy hair som kommer hålla den här stylingen länge. Och produkterna lanseras imorgon, så jag lägger en länk här under så kan ni gå in där. Eller så kommer jag lägga i min story som en påminnelse imorgon också. Nu tillbaka till avsnittet. Upplevde du att jag såg svettig ut? Nej, på scenen? absolut inte. För det rinner ju om Det såg oss. man inte. Alltså det rinner. Så att då kan man liksom lock it in lite. Har du inte en med- liten handduk där du kör? Jag hinner inte, jag har aldrig haft handduk. Nej, du dricker ju vattnet där i alla fall. Ja, Jag tänkte att verkligen. det var bra du hade vatten. Man måste hydrate. Ja, bra du har. Undrar hur mycket Hydrate. kalorier du förbränner under en show. Jag borde ha på mig en Oura-ring något gig. Exakt. Eller hur? Den här älskar jag. Det här är ett multisteg från Lumina. Den här lägger jag... Alltså, Det här har jag aldrig sett. Den här är så bra. Jag lägger den på bröstet. Jag lägger den... Alltså den är liksom underbar. Alltså den ger bara lite glow. Och så kan man liksom... Ja. Så får man liksom lite extra... Lyster Precis, exakt. Så kan man lägga den med nyckelbenen. Ja, vad fint. Och Jag har, poppa ju dem lite, lite. jag har ju lite urringat sådär. Ja men du har ju vet. det. Den är Och klacken. underbar. Och klack. Alltså Det sen är ju bara... sjukt. Du måste visa dina klackar sen. Ja, verkligen. De är där Aj, nere. Den här är bara en liten sån Isadora. Ja, då kör du lite så. Ja men lite färg på läpparna. Är det färg? Nej, bara lite glow typ. Vad har vi med där då? Den där är också toppen. Lite Lite rouge. blush. Ja, precis. Hur Lite ligger du rouge. liksom på jord? Jag lägger ju blush. För killar blir ju alltid solbrända här. ja. Har jag sagt det redan? Nej. I mitt förra avsnitt. Nej, jag tror inte. Man lägger blushen. Vad alltså var det nu- för kul du gjorde i ditt andra avsnitt? Jo, var det blushen då också? Som du Nej men det var väl att jag sminkade typ så här- på och du blev... Nej, läpparna! Vad var det då? Läpparna Vad var det då? Vad var det han gjorde? Det var bara roligt, så jag vet inte varför det var roligt. Jo, för att det blev ju så mycket färg och det bara byggdes på och du satt med röda läppar och det var... Alltså jag är jättenöjd. Alltså, Du det är ser... jättefin. Jättefin. Alltså jag fattar nu så blir det väldigt bra. Åh, sitter han med röda läppar? Du tänker att jag kommer med jättemörk. Just det.
kommer jag att bli jättemörk foundation också. Så att jag förstår det look. Jag måste bara ta ut lite av den här. Men de ser ju juicy ut. Man måste liksom hurka ut. De ser ju juicy ut. Jag har ju också gjort fillers. Ja, du har gjort filler. Ja. Jag lovar att det blir bra. Ja. Alltså jag ser nu att det blir lite mycket kanske. Men det blir jättebra. Alltså... Ja. Men sen nu Ja. tycker jag det ser bra ut. Ja. Nu helt plötsligt blev det. Men grejen är, jag sminkar mig också alltid bara för liksom... Men gud vad det här är. För liksom... Kolla också nu. Vit du är där under. Men också... Alltså sminktips. Alltså ser inte klart ut. Ska jag ta bara... Nu räcker det. Enough. Det där kommer inte gå att få ner. Nej men gud, det måste jag ju ha. Jävla skit. Bleker du håret? Sofia Trott. Ja, hon bleker. Hon bleker. Ja. Men jag måste börja hos dig. Tycker du det är jobbigt med vikarna eller? Vilka då? Nu har du ju sagt det 10 gånger själv, så får jag säga. Nej men jag har alltid haft, alltså grejen är så här, det sjuka, folk är ju så, oj vad fula ni är. Men grejen är att jag har alltid haft såna här vikar. Alltså sen jag var pytteliten så har de varit så här höga. Så det är nog bara så jag ser ut. Men jag kommer göra en turkey run så att säga. Men... Är det så där du gör? Nej men nej, verkligen inte. Jag trodde det skulle komma så mycket. Kan inte du sträcka ner där? Luminous wipes. De ligger i den där svarta väskan. Kan jag göra? Så här det blir. Ja, men jag är så röd. Jag har så känslig hy. Du kommer lägga dig. De är väldigt bra Luminous wipes. Men grejen är, Luminous wipes har alla muvor. Okej. Ja, men jag tycker, jag kommer åka till Turkiet. Men nu gör alla det här tycker jag. Ja, det kan jag också tänka mig. Ja, Men jag vet bara det inte finns när det. jag ska göra det. För det är ju 3 månader Jag ska man vet, se och så helt ska du vara helt rak. crazy. Ja. Ja. Nej, du har aldrig tid med det. Pengarna måste in. Pengarna måste in. Jajamän. Men jag lägger min rouge. För killar blir solbrända här. Så jag lägger Ja, den då har där. du lagt sig röda. Ja, exakt. Det är bara direkt när du wipar. Ja. Exakt. Så jag lägger den som att jag blir liksom solkysst. Lägg det. Jag är ju så solkysst. Lite sådär. Lite sådär bara. Men nu är jag ju inte sminkad i övrigt. Men du vet hur det Så är. gör du bryn. Den här använder jag till fransarna. Jaha, Alltså det här är va? Clarence. Säger man Clarin? Har jag. Clarence. Ja, men det säger Pratade man om det ju. här igår. Jag gjorde i Ja. badrumsskåpet Ja. med Zacke. Ja. Alltså i hans necessär igår kväll. Och då sa de samma sak. Ingen jävel visste hur man sa. Nej, men jag har alltid sagt Clarence. Men jag har börjat säga, är det Clarin? Men den här är så bra. Jag böjer mina Vadå, det fransar. är en frans? Nej, det är för... Det är mascara. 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 Men den är ju väldigt tjock. Den lilla. Men grejen är, på andra sidan är det liksom en bryngrej. Men den använder jag på fransarna. Det är ju lite puder bara. Ja, men Vad gör du då? den är powder to wet. Man böjer lite här lite Vad där. han gör? Och sen bara powdrar jag på. Oj, För då blir det liksom... naturligt. Precis. Vilka fransar du har. Men alltså om någon Kör du så använder... serum? Nej, det är killar. Om någon använder svart mascara igen. Alltså brun is the way to go. Jag vet, jag älskar brun. Isn't it great? Men idag har jag tyvärr svart. Men jag har inga fransar. Alltså jag har verkligen inte. Men den här är ju underbar. Den är jättebra. Den är verkligen jättebra. Ljuset. Just upp. Så vi kör den först egentligen efter allting. Och sen så kör vi såklart. Men grejen är, I love Kaja. We all know we love Kaja. Men jag använder det här dock under ögonen. Men jag tycker också om det här Kosas. Men det är så en stor burk. För att det här Kosas den gillar har jag. inte något glitter i sig. Den är helt matt bara. Och det är kul skatta. Ja, men den här tycker jag blir lite... Men det är nog därför. Den blir lite mattare. Ja. Det är lite jobbigt för ibland. Men det är också så här ska jag ta upp min resväska med rosa puder. Alltså den är så fruktansvärt Nej, det är så stor. stort så att Varför det- är den så stor? Nej, och vem har så här mycket puder? Eller va? Nej, men snälla rara. Och Rosa rosa puder, puder ska man också exakt. bara ha under ögonen, eller hur? Vad är det här? Det där är vax. För håret? Gud, det här är så skitgammalt märke typ. Men de här är jättebra. Jag tycker att den här är bättre än Beckas. Ja, det tycker jag med. Eller hur? Får man säga det? känns som att alla bara säger gud, ni behöver vara snälla mot Bianca. Nej. Och liksom, nej, den här är bättre än Ja, Beckas. jag tycker också det. För den är också typ lite, men den är också little goes a long way. För den kan ju bli så... Alltså den blir sån... Ja, alltså men det här, jag tror, för att det är ljusreflekterande i alla Lumines. Det här är väl bara det ljusreflekterande materialet. Och det där Ja. innehåller ju ändå lite täckning. Precis. egentligen där. Men alltså jag använder också en sån här borste för att man inte vet, ska liksom det. misslyckas. Man använder en liten Luftig. borste. Det gör ju alla makeupartister. Det är ju ett riktigt sånt. De tar ja. ju foundation också med såna. Ja, med typ så. Den lätta- här, alltså med några första timmar typ. Ja, och så. och jag så Man står bara, och hallå? lägger. Det här är så grabbigt.
Men jag vet, Det är det men grabbigaste ju du har sexigt. faktiskt. Men den här är dock 46. jävligt bra. Den är otrolig. Den är ju också ett sånt här. Det här jobbade vi med på salong. Men alla vax, det kommer ju alla nya vaxer. Det är ju inte bara trots så som har det DeFi. Vadå? Det är ju inte trots som det Nej, här. nej, men trots säljer vi för fan inga vax. Sen har vi lite, den här är jättebra. Ja. Nej, men så här, när man under tiden man sitter och Man får sminkar. en miss. Vill du ha lite? Åh, förlåt. Så kanske man liksom... Det är ju bra liksom, när man, att man sätter grejer så är det skönt att liksom luckra upp sminket lite. Få Jag lite älskar liksom det. glow. Så den här Men kör jag du liksom... menar, när du kör nu då sätter du liksom såna här saker och så mellan kör du här. Ja, och torkar. Åh. Och inte pudrar, men det är ju helt Känner absurt. du dig inte som ett så Jo, men man är ju så... stramt? Men det sjuka är typ att jag gick till Agnes middag igår så gick jag i sensminket och det var en person som frågade om jag ens hade smink. Och sen var jag så, ja, jag har jättemycket smink. Jag gick och de var så, ja men för att du har sån fantastisk hy. Men jag tror typ så här. Var det svetten som hade blandat Nej, men ju upp? mer smink man har. Man ska liksom inte vara på det här mellanläget tror jag. Jag tror att det är bra, antingen ska man kötta på eller liksom Det- Hailey Bieber med så. Ja, exakt. Men då måste man ha fantastic skin. Alltså när Men hon det gör har vi 4 båda. pluttar. Nej, men det är så sjukt. Och så sen så, men jag tror inte. Tror du inte på det? Nej. jag Hade tror jag något det. mer här? Alltså natural beauty. Vad är det här? Du håller Men på det är ju med halsmix. halsmix. Det är svensk honung, eukalyptus, pepparmynta, propolis. Sitter du här då med en liten tekopp eller? Tänder du också ljus då? Ja, det doftar också jävla gott. Och så här, ett ljus också. på mig Heliga själv. Maria. Doftar på Bourgeon Encens. Den är så jävla god. Oj, Hur god? Vad doftar? den luktar liksom Vet du, hälsokost. vet du vad jag tycker att den doftar som? Hälsokost. Mygga. Ja, Eller mygg. exakt! Ja. Det är ju det. Så ja, En alltså, citrusmygga. ja, exakt. Ja. Använder du highlighter? Ja. Vart? På där? Och sen om jag Har känner du gjort lite... filler? Ja, men inte här. Nej, läpparna. Yes. Men nu har jag så mycket mustasch. Men så det är min sminkrutin. Den var ändå rätt stor. Den är typ större än sist eller? Ja. Vad Men det här har är du ju till också läpparna stage. dock? Ja, men det är bara den här. Du Jag har tror ingen den färg nu för tiden. Nej. Alltså det är den här Isadora. Jag slutar med det Men sen. grejen är, man Sen dess. andas så jävla mycket och man blir så torr. Ja, Så det går alla läppprodukter, alltså i slutscenen där när jag sitter och läser det här brevet på, då börjar jag känna efter läpparna så ligger det som ett lager, typ slem på läpparna. Och om jag har liksom ännu mer produkt, den här är väldigt bra för att den bara lägger sig som ett litet Det lager. är också inget som alltså det hade ju inte synts om du hade en liten läpppenna. Alltså, det är inget som ser nej. det. Men grejen med det är ju att så här, med stage makeup ska man ju också slabba på. Alltså jag tar ju eller vad heter det, bronzer som att det inte finns en morgondag. Nej, Alltså för det är liksom, allt äts ju. Ja, det äts upp av ljuset. Det gör ju det. Ja, men det äts ju upp av ljuset. Men till vardags då har du inte så mycket eller? Nej, alltså jag sminkar mig knappt till vardags. Men det gör jag faktiskt. Till fest. Jag tycker Har det du är någon väldigt- vardag nu för tiden? Nej. Alltså nu showar du väl bara? Allt är bara fest. Ja, men det är ju vardag. Bara jobb. Alltså måndag, tisdag, onsdag. Ja, då har du fritid. Ja. Men då är det samarbeten. Då är det podden Saturday och det- inspelningar och vi filmar ju en grej också. Ja, vad är det ni filmar? Vad är det filmar med Hanna Persson? Men är det Sebastian också? Vi får väl se vilka Jo, men det är som det ju. filmar. Vadå? Och Oscar. Va? Men vad är det ni gör? Alltså bögarna är lös. Alltså vad är det? I don't know. Säg lite här så ska jag byta. Vi filmar lite kul grejer. Men det kommer bli jävligt roligt tror jag. Men när ska det släppas? Ni har hållit på länge. Vi kommer släppa det här i höst. Oj. Och det kommer bli en jävla grej. Va? Det får vi se. Och det är spännande. Jätte. Det är jättespännande. Det blir väldigt kul tror jag. Men vadå, det är sen när det liksom var i Åre och bråkade och allt det där? I don't know. I don't know. Fick du upp den TikToken? Ja, jättekul. Hur sjukt var inte det? Vi bara la ut på liksom... Ja, när de filmade det. Ja. Och var såhär, nu är det stora bråk. Ja. Nej men det kommer bli svinkul. Vi kommer berätta om det mer snart. Alltså grejen är så här. Jag är verkligen på sidan att man ska berätta om saker och ting. För att det är kul. Ja. Men det är liksom, det är de här jävla tv-kanalerna som är så jävla, de vill släppa För det är sig. inte Och de har kul sina när embargon och folk det är bara, det ena med det. du vet. Jag gör något. Nej, det är så jävla, Gå på. säg då inget. Säg ingenting. Jag bryr mig inte om Tog du jag gör upp något. det? Var det jag som tog upp det? Fan. Det var du som tog upp den. Då är det podden Saturday och det- inspelningar och vi filmar ju en grej också. Är det Men din du- rider? Men min rider finns ju En ingenting på. fruktstund. Men ridern är ju så mackor till teamet. Alltså så. Ja gud, teamet de kostar ju. Ja, Alltså ja, skjortan. verkligen. Skjortan kostar de. Vad har jag där då? Alltså det där Prensa. är världens godaste parfym. Och sen är det här några allergitabletter. Det är allergitablett. Dofta på den där. Alltså du kommer dö nu. Är det inte så Jo. god? Dö kanske var en överdrift men... Alltså jag älskar den. Vill Men du bara säga? jättegod. Men också, Ja. det här är så nydigt. Alltså spara sin Ja verkligen. pouch Alltså från så, har du rest Ja, business? exakt. Treo? Strepsils. Ja. Men Var det du strepsil? Nej, det här är virusaktivt. satte lika mycket som
mig. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. 14. Hur snygga är inte de där? 14. Nej, det var för ett år sedan. Det var längre sedan. Och jävlar vad bra det passade i då. Men gud. Lite så. Ja, lite så. Alltså, ja, Saga Frisk typ. Ja, men det var logen. Det var Vad är logen. klockan nu? Ska vi gå ner till scenen? Det tycker jag. se om Men vi du, får- här då? Vem sitter Ja, här? men det här är tjejernas loge. Alltså dansarnas loge. Ja! Så de, jag vet inte här är vad man liksom- gottebordet. Här är och lite- gottebordet. Och lite, ja men då, du ser det står ju dans där. Ja, men de har också ljuset. Ja men de har Har du ställt in? ljuset. Men det är lite Lumina här också, säger jag. Det är Lumina. Ja, du har sponsrat. Ja, men det är lite Oj, det här var ju liksom... Åh jävlar vad old school. Jag Visst. dör. Oh my god. Det är liksom den första Kaja-paletten som kom. Men så jävla fin. Får man äta i din show? Ja, men det är väl, det uppskattas väl aldrig. Det vet du väl när du poddar? Killarnas och ers loge. Dreamgirls. Dreamgirls are like live. Musikalen. Alltså det är verkligen en grabblås det här. Men det är David Larsson och Carl Bodell. De är verkligen killar. Ja, det är 3 grejer. Man älskar ju Dubbel killar. dusch. Ja, men de var så när jag var så killar, ni vill ju sminka er också till gig. Och de var så, va? De sminkar sig aldrig. Alltså grejen är, det här är så roligt också. När man gör de här giggen. Så jag vet ju knappt hur det ser ut på ställena. Och så ska jag gå ut och liksom leverera som att jag inte har gjort något annat. Ja. Du hinner bara ta en liten titt. Ja, och alltså sen- på slutet av Bögen är lös, då gick jag inte ens ut på scenen och kollade innan. Så jag hade ingen aning om Så att du kom quick upp change och var bara, någonting. oj. Ja, eller så är det så här det ser ut. Ja. Här går man. Här går man in då. Ja. Här, Ja. Det var kul att du har sett showen nu. Här står en kille som heter Emil. Och det är han som kör hela LED-showen. Så han cuear, eller han har liksom koll så att det ser bra ut. Här ser du liksom, här är ljusen och här är scenen. och allting. Här står han och tittar så allt är bra. Exakt, han är jättegullig. Ja. Sen här har vi pianot Som du spelar på. som jag spelar på. Yes, det gör du inte. Nej. Det såg man ju när du tappade bort Men det dig. var ju det som var, det är ett skämt! Här har Tappar du alltid bort dig? Ja, okej. ja. Det är Här är det. djävulsmasken. Ja, det är han. Med en liten peruk. Alltså hur Så det var. behaglig. Ja men verkligen. Pippi Långstrump. Ja. Åh nej men gud jag verkligen så river runt. Lilla Pippi. Fedora. Trussiluskan, Foodora. Sen har vi massa mikrofoner. Ser kameran någonting? Glöm inte äta. Puss. Ja men verkligen. Alltså note to me. Nej, verkligen. Alltså det behöver du. Här har vi ett bra Skinny bitch. program. Här har vi ett bra- Googla inte vad det här är. Titta inte där. Här har vi quick change. Vet ni vad jag känner? Att det spökar mycket i såna här i. Ja, men det gör ju det. Det finns ju teaterspöken. Här är Christian Nilsson. Säg hej. Christian Nilsson är tour manager. Ah, det är han som får det här att gå runt. Ja, det är verkligen det. Men är det här då du är och svassar runt? Här svassar vi in. Här är då quick change-rummet. Jag försökte liksom tända den här. Ja. Nej, nu börjar du med någon Det är fön. jättegalt. Alltså, är det Carolas gamla avlagda? Här har vi ju Prussiluskans Ja, väska. lilla Gucci-väska. Ja, men exakt. Sen har vi, alltså det här är så underbart. Du måste sätta på. Får jag sätta på den här på dig? Ja, ja. Det här är liksom en hårhjälm. Hej. Alltså, BHBD. Alltså nu BHBD till vår nya salong. Exakt. Ett nytt koncept. Ja, det Är var är den bra. här du springer runt med? Ja, så det här har Den hon är ju gjort. så, har du så här stort huvud? Jag förstår Ja, det men där med grejen är ju så här då. knappnåls, Nu får vi ju se massa hemligheter här. Men här har vi min Sara Larsson peruk. Ja. Den är lite... Kan ni borsta igenom den? Det är ju inte BHBD. Nej, det är Åh, vilket skräp! Men, det... Fan, men den här var vad typ ganska obehagligt. dyr. Nej, Alltså. det här kan inte ha varit dyrt. Du. Varför har du inte frågat om spons? Ja, men av vad? BHBD. Vadå, de hade kunnat fixa en peruk? De har ju peruker. Skämtar du med mig? Och då slänger vi på den så. Ner med den. Ja, det var därför den satt kvar. Ja! Nu tänkte jag på hur det Vadå, du ens satt kvar. såg inte Nej, den här? På riktigt? det ser man inte. Men gud! Nej. Och Det sen såg kör bara så vi... smärt ut. Alltså så. så drog in. Och sen bara så på med den här. Och, Det är... och sen It's slänger lit. jag ju då av med den här stora så. Och så blir jag Sara Larsson. Ja. Prussiluskan. Vilken är din... Du kanske inte kan prata så mycket om för folk som inte har sett eller som ska se. Men vad är liksom din favoritdel av showen? Men Prussiluskan är ju väldigt kul att göra. Ja. För Är att... det här liksom en kär grej du hade eller Prussiluskan? Ja. Alltså det är något du har tänkt över mycket. Ja, verkligen. Alltså jag Vad ville som göra, hände jag med ville göra en föreställning förut som hette I am Prussiluskan. För att bara berätta Prussiluskans backstory. Så gör vi lite miniversion nu. Men jag tycker det är lite Elphaba, alltså du vet så Wicked Witch of the West vibe. Att hon egentligen bara tror jag ville väl, helt ärligt. Alltså hon ville bara väl. Hon ville du har hjälpa liksom Pippi gått in Långstrump. där verkligen. Ja. Nej men jo, ja, men jag har verkligen grävt i grävt djupt. arkiven. Hur mycket av showen har du själv liksom kommit på? Ja, men det är ju, alltså på Ströby kommer med idén med hela den här helvetesgrejen. Och sen har han och jag suttit väldigt mycket. Och sen har jag också även Selena och Daniel Irene varit med och skrivit alla nummer och massa skämt. Och suttit med hela liksom handlingen och vad säger man, alltså röda tråden och allting. Så Men att den här säga. kärleksgrejen, Ja, är det på riktigt? Alltså? Ja. Den här Ja. lappen är på riktigt? ja, Va? ja. Du har skrivit den här till någon?
För du berättar ju någon som du har träffat. Men som det inte gick bra med. Och sen fortsatte ju den här storyn liksom, i att du läser upp ett brev som var väldigt fint. Fällde man ju en tår. Gjorde du det? Ja, jag gjorde det. Men jag Det var dör. så fint. Men det är sant. Man måste älska sig själv. Men det är ju viktigt. Ja, Det är ju det. det kanske lades till lite på slutet. Nej, sluta nu, tyckte jag just att det var fint. Ja, men det är ju så. Är det bara hitta? Nej, det är verkligen inte hittepå. Var du heartbroken? Is it real? Ja, jätteheartbroken. Men heartbreaket skedde för ett år sedan. Så jag har liksom kommit över det. Men en del av hela hanteringen av det har ju varit att göra den här showen. Faktiskt. Min låt till evigheten. Alltså den här Skinny Legend Versace-låten. Som ingen kan hur resten av låten går. Men man kan Skinny Legend Versace. Men den handlar om honom. Att den man är kär i kan också nästan vara som djävulen. För att man tycker om honom så mycket. Men man blir så sur på den personen att han inte tycker om det tillbaka. Typ. Så att den handlar om att gå hem och ligga med djävulen. Förändrade du dig mer själv? Alltså du försökte på alla sätt och vis. Men jag gjorde verkligen det. Men var det därför du gick ner i vikt? Det stämmer ju inte. Men lite kanske. Va? Ja, men lite undermedvetet kanske. Tänkte du att han skulle gilla dig mer om du var smalare? Men det är ju så det blir i hjärnan. Man blir helt knäpp. Man tänker, man blir jag helt gör knäpp. allt. Exakt. Om jag förändrar det här, om jag gör det här. Precis. Och jag menar, sen vissa landar ju personerna till slut också. Jag har bara det trist att jag inte landade honom. Nej. Och hur har du lagt upp liksom taktiken för ditt kärleksliv nu? Ja, men vi får se. Alltså jag har ju insett att jag kanske egentligen bara vill ha något lättsamt. Jaha. Alltså inte gå in och liksom Men är det för att du är en flykt? Att du är så, men jag tror att det här är nog mitt kall i livet. Men också just för att jag liksom, nu är jag så van att leva ett liv där jag liksom är så himla självgående och liksom verkligen bara vill göra mitt eget typ. Att det ska komma in någon kille och bara så, jag vill åka till Andorra typ. Och jag är så, men gud, jag vill åka till Palma. Alltså så. Att du ska behöva anpassa dig. Ja, exakt. Men det är ju bra. Det är det farliga att träffa någon när man blir äldre. Ja. För att man har ju större krav. När man var 20 så hade man ju... Men många bögar har ju bara KK typ. Ja. Så det är väl det som vi kanske har knäckt. Nej, det är inget. Vi kanske har knäckt en kod. Men är det så? Men det kommer inte bli någonting med den här killen i alla fall. Ja, det blir inte det. Men vi är goda vänner idag. Så det är okej. Är ni? Ja. Kommer han på showen? Han har sett showen. Har han det? Ja. Vad tyckte du om det? Han tyckte det var jättebra. Men alltså jag är ju också lite psycho i det här. Det är så, jag gör en föreställning om honom. Alltså han var så, I've never asked for this. Alltså så, jag vill bara leva mitt liv typ. Alltså, jag vill inte att du... Jag vill inte att du tar upp det här. Det är därför jag inte säger hans namn. Det är som artister också som bara sjunger. Det är ju det. Om en artist får skriva låtar om sina Ni lever ju heartbreaks. på de här stackarna. Det är ju det. Det är men jag klart kan säga ingen han vågar har också träffa skrivit er. en del låtar om killar. Inte mer. Men Har han? Ja. Skrivit en del låtar? Ja, det är alltså Max Martin. Tänk om det var det. Tänk vad sjukt. Tänk om det var det. Fy fan vad sjukt. Men den här personen är då artist? Han är inom musikbranschen. Ja. Någon man vet? Och där går ju... Ja, alla vet vem det är. Aha. Här har vi Pessimiskans body. Här är bodyn, ja. Vad fin den var. Beyoncé. En liten baddräkt. Ja, men lite Sara Larsson. Ja, Beyoncé. lite. Det är den Vibe. du har på dig när du är så naken, va? Ja, exakt. Men du har också shorts till. Ja, vi testade Vägde du ut den. ut den, eller? Nej, men vi Den var ju testade ut hög den. som fan. Den är svinhög. Men det blir lite mer Rosalia Cobra vibe med de här pantsen till. Ja. Men vi testade ut den. Men det blev så... Allt hölls kvar. Men det blev så himla fokus på snoppen. Ja, och det vill inte Att alla bara skulle titta. Så gud, kommer den åka ut? Här är alltså det här är en exakt replika av Prussiluskans Är det det? tyg. Som är uppsytt. Ja, som är printat. Och när springer du runt i? Springer runt och så är det Krussi, magneter och allt möjligt. läskigt. Ja. Alltså känn den här dansar. Men det är helt... Är det sjukt? Det är ju inte konstigt att du är så smal. Va? Alltså när du Vad bär tror du den den här på väger? viktvästen. Jag skulle säga 15 typ. Okej. Och sen har vi också brallorna då. Oj, alltså är det Sebastian som har liksom Det är gjort det här? Sebastian. Ja, han har fixat det här. Han har fixat. Ja, Och- men han är aldrig med och stylar på showen liksom. Alltså nej, det har man inte råd med. Han är så dyr. Herregud. Han är Sveriges dyraste. Nej, det är han inte. Men det här är Klara Eller- Ahlström, en kostymör som har gjort alla Ja. Prussiluskarna. Men det här är också Sebastian. Den här älskar man ju. Ja, den här har du ju på dig där. Ja, men det var väl det. Här bara så har vi liksom körschemat här som man kan kolla på och se. Men är det här du kommer och byter om? Ja, hit går vi ner. Ja. Jag går ner liksom i mina undergarments. Men du står ju kvar. Nej, du står inte kvar på scen. Du hinner springa av och upp igen ibland när det är så. Nej, gud. Då springer vi bara bak hit och byter om. Det här. Ja. Ja. Men du hinner hit. Ja, men alltså scenen är här. Ja. Alltså, det är så sjukt, det går så snabbt. Ja, men det går ju så himla fort. Det är ju det scenen? väldigt litet här jämfört med på andra ställen. Men här är Peter Melock. Peter är ljudtekniker. Här Men har gud, vi det är så här det ser stage. ut. Så här ser det ut. Wow. Ja, var satt ni? Där typ. Bredvid Rosanna Charles. Nej men gud. Som du skrek till hela tiden.
Rosanna, är du kvar? Det var här är lite läskigt. Oj, det är här du är uppe och Ja. strosar. Här är ett hål. Herregud, man kan Ramla ju inte ner här. ramla. Hur känns det att stå på en world stage? Ja, verkligen. Alltså där världsstjärnorna står. Akta dig Oj, för där. Guds. Men du såg hålet? Ja. Jag tänkte om det hade gått rakt. Fy fan vad jobbigt det hade varit. Så här står det. Men hur är du inte... Alltså fy fan vad rädd jag hade varit att ramla. Här. Hur känns det att stå här inför en fullsatt föreställning? Jag vill att alla ska ha det bra. Ja. Och att alla ska ha det kul. Och att alla Fy ska... fan, jag hade varit så nervös och varit så... Hur ska jag få alla er här och tycka det här blir bra nu igen? Men det är sån ångest. Det är sån jävla ångest. Fy Det ska fan vara vad så hemskt det är. kul och jag ska vara så bra. Det är därför det är lite läskigt. Alltså det kan skönare att vara liksom i en ensemble. Som folk kan liksom, man kan hjälpas åt och göra det bra. Men det, är så, det ligger ju så mycket press på Men mig. är det här liksom... Var det här en pojkdröm för dig? Att stå på scen? Ja. Eller det är ju det jag alltid velat jobba med. Men det är verkligen det roligaste som finns. Just i med liksom att när man gör framför en publik så är det sånt utbyte publiken emellan. Att liksom showen blir så pass bra som publiken har exakt. kul. Och liksom, om det är bra drag i publiken så blir vi bättre. Du skådespelar ju liksom ganska mycket. I showen? Ja. Ja, ja exakt. Ja, men det gör jag ju. Romeo, Jag hoppar ner det. Rapunzel. Men vågar du Rapunzel. inte gå ner? Släpp, Ja, BB, släpp ner Alltså, ditt långa hår. BD. Men du har ganska hårda skämt ändå. Några. Alltså det är bara du som kan göra sånt också. Du säger något. Jag menar tjockiskören kom till exempel. Ja, men, Det tycker jag är så roligt. det var så, och det är ju lite som en sån där gospelkör. Alltså, Skrattade du då? Ja, jättemycket. Och de sjöng där. Och det var som att de var... Ja, men grejen är, jag tror att också som för detta tjock så upplever jag också så himla mycket att... Alltså att, för detta missbrukare. Ja, men alltså, att andra har mer problem med liksom, personers höga vikt än vad man själv Ja, har. jag fattar. Alltså, jag vet ju hur jag såg ut och jag var liksom, vet ju hur jag såg ut i min kropp. Men det var som att alla andra, eller speciellt smala, alltid hade som en lite så här: oj men gud du är jättefin. Jag bara så, men gud vad jag väger för mycket. Ja, men, så kan jag. nej men du är jättefin. Man bara, ja. Ja, det vet Va? jag. Jag vet, men jag bara sa att jag vet. Alltså du vet, att alla Som att det inte- smala är liksom mer rädda än... Alltså tjockisar är Känner bara... du dig gladare nu som smal? Men jag är glad att jag kan göra mer fysiskt, vara mer igång och liksom vara, och inte ha ont Men överallt. känner och så. du att så, du är mer själv... Alltså så? Blev det bättre? Nej, egentligen inte. Alltså så här, jag var ganska, alltså, när jag ser bilder på mig själv från när jag var stor. Alltså jag hade ju på mig, det är också så här när folk kommenterar kanske att så här, gud, det där skulle han aldrig satt på sig om han var tjock typ. Eller när han var tjock. Men så här, jo gud, alltså sättet jag bar kläder som då inte då normmässigt kanske då en tjock person bör bära typ. Alltså så tajta linnen och tajta shorts och naken och sprang, alltså så här. Och sen hela Men tiden- trodde du att du skulle bli lyckligare att bli smal? Alltså tänkte du det här är definitivt? nej, gud nej. Nej. Absolut inte. Det var inte det. Varför jag började gå ner i vikt var, alltså sure att jag har ju aldrig preachat att liksom kroppspositivismen, att det har varit en grej. Nej, det Jag gick har inte. ju velat bli smal. Det har jag verkligen. Men det var ju liksom det som var skriven i kistan var ju alla, alltså det var liksom typ 5 läkare som var helt oberoende av varandra av olika anledningar som tog blodtryck på mig som var så: hello, ditt blodtryck You're är, dying. alltså om du fortsätter så här kommer du få en hjärtattack när du är 35. Så det var väldigt mycket det. Och jag sov jättedåligt för jag hade sömnapné och det var verkligen så här, allt, min kropp var stängd av. Jag hade ont överallt och du vet så här. Men det går du gick inte. fortfarande på... Ja, men jag går på sån här underhållsdos Okej. som bara liksom... Så nu behöver du inte bli smalare? Nej, alltså jag har inte nu gått ner tränar till du gränsen på i augusti. Ja men det gör jag. Nej men så att jag, nej men och det och så här, absolut att det fanns en anledning till att jag liksom ville bli smal och att det kanske fanns en tanke om att man jag vet inte, känner sig finare som smal. Men det är ju samhällets fel. Att man gör det? Att man tror att man gör det? Ja. Men sen gör man ju inte det. Det Nej, är inte där det och sitter. sättet man blir bemött annorlunda som smal är helt absurt. Det är helt sjukt. Killar som jag aldrig skulle matcha med på Tinder förut matchar jag med. Folk är liksom, ja men man blir Men blir märker du helt med annorlunda. jobb också? Nej men inte jobb, men du vet såhär. Är folk trevliga? Men det finns, ja men typ att det finns liksom en annan inställning till det. Det är väldigt, alltså det är en fine line. Det är liksom inte så, nu tycker jag om dig för att du är Nej. smal. Men det är en känsla i alla Men du fall. känner av ändå att- av Men det. just typ Tinder och Grindr är en ganska bra måttstock. För killar som literally aldrig skulle ens titta åt mitt håll när jag var tjock matchar med mig. Det är sjukt. Men såklart fanns det ju en vilja att bli smal för att man då skulle vara snyggare. Men Men- nu känner du inte? Nej men jag sa ju det någon gång att det är ju insidan som räknas.
Det är verkligen det. Men det är insidan som räknas. Om man inte känner sig fin på insidan spelar det ingen roll vad man har för utseende. Men det gör faktiskt inte det. Det gör För faktiskt man mår inte dåligt det. ändå. Man mår dåligt. Även Men i jag, en och jag mådde svinbra i en extra large som jag gör nu i en large. Ja, du ser. Ja. Ja. Jag Alltså, vill köra ett show. jag vill Nej. köra ett show. Jag vill köra ett show. Säg en scen. Ja, Romeo. Tror ni jag skulle kunna spela? Ja, Tror ni det? ja. Men de är 10 De här är centimeter. höga. De är 10 centimeter. Men På jag har ryggen. sån lång, jag har Det är det sån här. lång fot. Kolla här. Han då har de här vinkeln. på sig och springer runt på de här trapporna. Upp Alltså och jag ner, dansar ju i upp och dem. ner. Ja, jag vet. Det är helt Alltså det är sinnessjukt. helt, men alltså ser de höga ut? Ja men de är ändå höga. Jo, men de alltså är speciellt om man ser på röda mattan igår så kommer ju folk ju så och är så. Gud det är så svårt. Man bara, are you fucking kidding me? Men jag har ju alltså tagit heelsklasser hela hösten. Men det gör ju så fucking ont i fötterna. Nej men det gör Alltså inte. efter galan igår, jag visste inte vad jag ska ta Men mig det till. är ju över tid. Alltså jag har ju på mig de här i 5 minuter. Nej, Typ. det har du inte. Bam, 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 bam. Gud, tränade du så där hemma i barnrummet? Nej men alltså jag har gått på Barnrummet. klasser. Ungdomsrum. Ungdomsrummet. Har du gått alltså jag har klass? tagit heelsklass. Alltså med vad? Tyra Banks? För att lära mig gå. Som de gjorde i Tatman då. Nej, men, alltså heels är ju en Kommer du dansstil. ihåg när de gick runt? Ja, Och med de Miss var J. så... Men heels är ju en En dansstil? ja. Va? Berätta Ja. mer. Men Genom. den stilen vi dansar i Prussiluska-numret är liksom en sån stil. Hips Vad fan? don't lie. Men okej, TikTok-variationen. Eller vill du höra den här andra? Alltså... Nej. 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 Helt oroad. Okej. Vad är den där TikTok-varianten? TikTok-varianten är den här. Ja. Då är Den det lätta. höger fot fram, Yes. skinny Skinny. och då gör du liksom så här över hela kroppen. Skinny. Okej. Skinny Skinny. och sen tar du upp händerna som är liksom så och samtidigt går du ut till vänster. Ja. Så fram, Vänta. Så. skinny, legend Legend. och liksom sätter lite åt sidan så. Så. Nu kanske jag svettar där, men Versace E. Vad är det jag gör? Liksom så. Så här, vi tar det från början. Vänta då. Skinny, Skinny. legend, Versace E. Förstår du? Såg det ut så? Men det är inte klart. Det är långt kvar. Så skinny, legend, Versace E. Och sen liksom I'm a snatch Vänta, ta det igen. your wig. Amma. Det är som att du liksom... Ja, exakt. Skjuter I'm iväg. a snatch your... Och förlåt. Wig. Och då liksom här whippar du runt. Exakt. B och B, det var- Ja, exakt. Så, vänta. Skinny, legend, Versace E. I'm a snatch your wig. In 3, 2, 1, go. Så då scoopar du upp. Så liksom. Go. Ja. Go. Och samtidigt Go. slänger du bort. Go. Go. Exakt. Och sen ner här till höger. Vi är inte klara. Nej, det är långt kvar. Va? Och sen så går du Det här gör ju över. inte folk på TikTok. Boom, boom, boom. Och så skak på rumpan. 1, 2, 3. Och sen titta till vänster på slaget. Ka. Hello. Exakt. Och sen me and my bitches. Klättra ner. Getting fucked up Ja. in Stockholm. Och så vänder man sig om. Men det här är ju inte någon TikTok-variant. Jo! 5, 6, 7, 8. Skinny, legend, Versace E. I'm a snatch your wig. In 3, 2, 1, go. Party with fatties all night long. Got me and my bitches getting fucked up in Stockholm. Boom, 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 boom. Gör folk där på TikTok? Ja! Helt Men förstår sjukt. du, Det går så Emelie? snabbt, det går så snabbt. Det här är liksom 30 sekunder. Det här var hela showen. Förstår du hur mycket vi gör? Jag förstår hur mycket vi gör. Hur lär du dig? I don't know. Står du hemma och tränar? Nej. Men du kan ju skaka rumpa.
A white girl shaking her ass. Kör. Verkligen. Du kör åt andra hållet. Men du gör upp, alltså om du ska skaka, om du ska twerka ska du liksom göra... Alltså... Här sitter ju Peter. bandet. Kan du spela så? Lilla snigeln lagt. Här gör ju Nu börjar jag då... hända Men du börjar jobba så här. Kommer grabbarna in. Men vet ni vad som gör mig lite ledsen? Vadå? Det är ju inte så som man tänker sig. Nej. Fattar du? Magin förstörs lite här bak. Det gör ju det. Posta inte det här. Man är lite så... Men jag tycker att den här magin är nästan mer än den man ser på scenen. Men det är ju som magi att titta. Ja. Men när man står här inser man ju att det är bara, Det är bara vanligt jobb. låtsas. Det är bara vanligt jobb. Nej men det är bara ett vanligt Det jobb. var vanligt jobb. Men det Akta är alla så huvuden. mycket osäkra ställningar. Watch. Akta. Alltså. Hallå? Här åker jag upp. Här åker han ju upp och ner. Christian, Nej. kan man köra hissen eller? Kommer det hända något nu? Är du redo då? Åh herregud, måste jag hålla i mig? Nej, bara... Au. Så här står du då. Hallå? Vad är din första... Nej, men det är ju över min döda kropp. Ja! Hallå allihopa! Jag är Edvin fucking Törnblom. Okej då kör vi lite snabba. Ja, snabba. Ja, då kör vi lite snabba. Undrar vad du sa sist om jag körde de här på dig då. Vad kostar din nya lägenhet? Den kostar mer än den gamla. Tönt. Snart kommer man kunna se vad du har köpt för en affär. Hur då? Men det kan man väl göra. Kan man det? Om man vet. Kan man se vad den så såldes fort- för då? Ja, det är Det bara att gå blir- tillbaka och se vad de såldes för. Det är därför man Jeez. får veta allt sånt här. Men det är en... Hur stor är den? Den är 75 kvadrat. Ja, hur stor var din gamla? 42. Som du bor i nu? Ja, ja. Så det blir en förändring. Det blir en förändring. Men den var... Det är en fin lägenhet. Det är det. Men det är inte på liksom... Alltså Tandberg Klara-nivå. Överhuvudtaget. Men det är inte så många som är där. Nej, alltså verkligen Alltså- inte. Det är ändå... Det är modest på ett sätt ändå. Vad tror du Elin? 75 kvadrat På där. Söder. Är det 10 miljoner? Runda slängar. Somewhere over the rainbow. Somewhere. Okej, när grät du senast och varför? Jag säger att jag grät klart när jag var liksom ung. För jag grät så jävla mycket i tonåren. Jag grät hela tiden. Varför? Jag grät konstant. Jag vet inte. Jag bara grät och grät och grät och grät. allt? För allt. Att du var ledsen också? Jag var ledsen. Nej. Du var bara ledsen. Ja, jag var ledsen hela tiden. Och jag bråkade så mycket med mina föräldrar. Alltså det var liksom så himla mycket tårar i min barndom. Men jag var så dramatisk också. Det var jättekul. Så att jag Men det var gråter mycket inte så inom mycket. dig? Ja, exakt. Det är mycket känslor. I just Känns a lot ändå, of feelings. hade du en fin barndom? Jättefin barndom. Jättefin. Sen är mina föräldrar som de är. Men det är ju allas föräldrar. Och du har ju sett showen. Det händer ju någonting när de blir lite äldre. Man är så, wake up. Men Wake up over there. vi har haft det jättebra. Alltså de har verkligen varit, de har älskat den väldigt mycket. Älskat en. Marianne. De har älskat mig väldigt mycket och min bror. Men de var väl kanske inte så administrativt bevandrade. Alltså så, läxor och Men sånt. det är ju också, men det är en annan generation. Ja, det är ju Alltså, verkligen fick det. jag hjälp med läxan någon Nej, gång? men det är ju Nej. det. Alltså, det är så man satt ju sjukt. där. Ja. Tragglade Det är så jävla på. orättvist med folk som har så jätteakademiska föräldrar och de får så Själv mycket satt hjälp. man ju där. Nej, men de har ingen aning om någonting. Men gråter du? Alltså det är någon spärr du har. Ja. Måste Men jag är kolla- typ, men jag är också psykologen. ganska såhär, jag är men jag slutar gå. Har du? Ja. Varför? Nej men jag har bara inte haft tid. Jag ska börja igen nu efter den här perioden. Men jag är väldigt mycket så, jag är lite 50s housewife. Sopar under mattan. Ja, det är alltså åker lite under så, där. nu, det behöver inte vara Men så känner, älta så. ja. Jag ältar Skulle inte du så mycket. behöva gråta? Efter ditt breakup? Ja, men det var, Heartbreak. nej, men det var verkligen det var liksom Det var ett ensidigt heartbreak. Ja, det var bara heartbreak från en sida. Då Du såg grät inte jag. Men som då ett grät har. jag nog inte faktiskt. Det är ju... Jag hade väldigt, Speciellt. väldigt mycket ångest. Vad mycket ångest jag hade. Så jävla mycket ångest. Men för vad? Ja, men för att du jag hade skötte betett ju dig. också fel. Jag var inte något bra. Alltså jag förstår att han inte ville ha mig. That's a very... Va? That's very clear. Ja, Att han inte ville det. jag är ju så... Alltså helt störd. Men du vill ju inte träffa någon då? Jo, men det kanske hade hjälpt mig att öppna upp mina känslor lite mer. Men jag grät faktiskt när jag gjorde den här föräldrapratan på typ sista genomdraget. För då kom allt över. Det var också fint, det grät jag också. Jag tyckte det var så fint. Jag trodde jag Marianne skulle komma. Vad är det dyraste du har köpt? Det onödigaste jag köpt, det dyraste, är en gammal... För några veckor sedan till min nya lägenhet köpte jag en Rick Owens coffee table book. Oj, hur dyr var den? 4 500. Jaha, men det var inte skitdyrt. Vintage. Jo, men det. Skrapig. Du måste ju ha köpt något dyrare än så, snälla. Jo men inte alltså, jo såklart. Men Bilen, bilen leasar. lägenhet, leasar. Men så det dyraste jag köpt liksom så one time summa. Jo, när jag då hade gjort min resa, min viktresa. Då skulle du Så selfieade jag. Hade du så här ett mål? Med- Vad du skulle väga? Nej,
Det var ingen så viktväktarna vägs in? Nej. Mitt mål var att jag skulle kunna ha på mig på Acne Jeans. Det var mitt mål. Så det gjorde jag. Jag skickade in alla mina gamla kläder på Sellpy. Och var så här, nu ska jag ta den här summan som blev. Och gå till Acne. Och ha noll ångest, no regret. Och bara spendera de här pengarna. Gud alltså, solskenshistoria. Alla sa, jag har inte råd med mjölk. Och jag sa, men så jag gick till Acne och bara så. Jag köpte allt jag pekade på. Alltså, så. Hade jag samlat ihop pengar från Sellpy. Och då, hur mycket spenderade du då? Mycket. 50, 100? Men vad har du? Alltså jag säger det. Alltså hon är så rik. Det kanske var, men det var jättemycket pengar. Jag tror det kanske blev under 30 000. Vad är din sämsta vana som du vägrar sluta med? Röker, snusar? Jag röker inte, jag snusar inte, jag knarkade inte. Knarkade inte Men det är förr, klart man har men... testat en gås. Har du inte Och testat en ett och gås? annat eller? En gås i LA. Inte i LA. En mås, vad heter det? Gås. Gås. Ja, men inte i LA. Alltså en feting. Vem försöker Att du jag och vara? Emily, Alltså verkligen. badrumsskåpet blev liksom, alltså stoner TV. Alltså sitter här, är en feting, en gås. Men jag har inte inga dåliga vanor. Alltså kanske att, jag vet inte. Gud vad pick med du har blivit. Jag vet, alltså, jag har inga dåliga... Det är så mycket jag är när väl det är en sån här. enda dålig vana. Alltså det är väl det. Alltså det är väl det som är grejen. Jag har Hela väl inga du. bra vanor. Det är väl det bara. Jag var väl också så här när fick PTSD av Mello tror jag. För att man blev så himla vinklad och så under det. Så jag tror att det är därför jag också blivit så. Ja, det är ingenting. Allt är bra. Jag har inte Den gjort första något, jag har intervjun inte jag gjort gjorde något. så sa jag att jag skulle supa skallen av er på efterfesten. Och det blev som Aftonbladets första artikel om Mello. Och då var det så krismöten efter krismöten på SVT. Det var hemskt. Hur mycket av Edvin är ett varumärke versus dig på riktigt? Alltså min bästa kompis mamma My, hon har alltid... Hon var först med att säga att jag var bög. Men nu var hon först med att säga att jag bara har alltså, använt gay-grejen för att liksom... Växa? Eller för att bli, nej, men för att så... bli Ja. ikon? Eller? Nej men vad heter det? Alltså bli... Kortslutning? Nej men vad... Alltså, kapitalisera. Men... Har du gjort det? Nej. Hur mycket, nej. hur mycket Nej, men jag är i verkligen... karaktär bara? Nej men inte alls. Alltså vadå? Alltså det är väl klart att jag liksom är så att när jag är hemma och är trött så är jag väl inte så wow! Alltså själv i köket. Det hade ju varit jättekonstigt. Men jag gör skulle grejer säga som att du jag är tycker. mer liksom konstig när kameran inte rullar. Alltså så här, på Coop typ. Alltså jag går också jätteofta och pratar med mig själv. Men det är så skönt att ha hörlurar i för då tror folk att man pratar med någon. Vad gör du när du behöver ladda upp mentalt? Ja, men då lägger jag mig på soffan. Ja men så, ja, men jag vet inte. Alltså, Du gör ingenting längre. Alltså det... Men jag gör ju ingenting. Vad laddar jag upp med mentalt? Ja, alltså jag... När du har liksom showat, grejat, Men umgåtts. då ligger jag väl och kollar Har du på ingen liksom så- Mästerkocken. Eller kollar på Dålig stämning med Göra Frändfors på Prime. Är du extrovert eller Tar ett introvert? glas vin, jag är blandad. Jag är blandad. Umgås med vänner, det är väl det. Vilket beslut i din karriär har gett dig Ångrar. mest pengar? Och vad har gett dig mest energi? Pengar är ju på med. Ja, men alltså det Nej. procentuellt skulle jag nog säga det här samarbetet vi gjorde med Volt back in the days gav nog mest liksom koncentrerade pengar i liksom sen kanske över tid Podme är väl det tror jag. Och mest energi Mello. 100%. You love that. I love that shit. love Melodifestivalen. Skulle du vilja ha barn? Nej, jag tror faktiskt inte det, säger jag nu. Men det känns också som att alla alltid måste brasklappa för folk som har barn och säga men man vet ju aldrig. Men jag Nej, tror jag är exakt. ganska säker på att jag inte... Du vill inte. Nej, men jag tror inte det. Alltså vilken jävla process att dra igång. Och liksom surrogatmödraskap och adoption och allt möjligt. Men jag tror också att så här, jag har så otroligt många fantastiska barn i min närhet som är underbara. Men jag tror bara att jag inte orkar ha barn. För det är väldigt jobbigt att ha barn. Det är väldigt jobbigt. Nu ska vi köra Fuck, marry, kill. Ja. Isabella Löwengrip, Pau, Gunilla Persson. Alltså fuck Pau. För att hon känns skulle du det? jättebra på att ha Fuck. sex. Ja men det gör hon Så ja, verkligen. det tror jag. Ja, men jag tror hon Hon är är bra. toppen i sängen. Alltså my god vilken talang vi har där. Ja, men Mary Isabella. Hade du gjort? Ja och Gunilla. Tyvärr. I love them. I love Gunilla. Ja. Men Du och Isabella till men det känns som ett kul liv med henne. Det är nog spännande. Hon är lite crazy, lite galen och man vet aldrig när jag ska sluta. Ja. Okej. Filip, Fredrik, Per Lernström. Mary Fredrik Wikingsson Ja. för att han är mest likvid. Fuck Per Lernström och kill Filip. Enkel. Carl Hedin, Carl Tuleus, Emil Henro. Henron. Henron. Jag har ju alltså här Emil Henron har gjort sån jävla glow up på senaste. Alltså Men du är så fucking besatt fitt. av honom nu. Ja. Ja. Så att jag Är skulle han vilja... besatt av det? Jag hoppas det. Kanske fuck him. Nej, Mary Emil Henron. Ja. Fuck
Var det Carl Lewis och Carl Hedin? Fan vad svårt. Vad svårt. Men alltså, jag måste nog ändå säga fuck Carl Hedin. In a horse stable. Jag är allergisk mot hästar. Men... Och sen så fort för Carl Lewis där. Jaha, det blev Vad så hemskt. Ja, det var ju synd. Trodde But I han på er. love him. Men, Yeah, you do. alltså Carl Hedin är så jävla snygg. Fucking Men Carl snygg. Lewis också. Bitch. Men nu måste ni dra. För nu börjar showen. Ja. Eller om 3 timmar. Ja. Men vi ska börja Vad är det du preppa. gör nu? Nu Men nu börjar ska vi jag äta äta, middag så- klockan 6. Och sen så chilla lite, ta lite lugnt, vila lite. Och sen börja sminka och värma upp. Alltså vi har en severe warm-up rutin. Och nu är det en sån kväll. Förstår du hur festsugna de Ja, men är? hur kul! Alltså, Party jag ska få with stå här inne Sally. och liksom All festa night long. med 1200 Är det det som det kommer här? Ja. Ja, de är ju Stupfulla Ja. tjejer och bögar. Vadå? Nej, men att jag får göra det här för a living, det är helt sjukt. Jag är så glad att jag får göra den här showen för er alla. Och Ja. tack för att du kom i förrgår. Köp biljetter. Köp Har ni inte gjort biljetter det? till Evigt Edvin. Ja. Puss och kram. Tack för att ni har tittat. Tack för att Puss ni och kram. kollade. Vi ses nästa avsnitt.